Senaste veckorna så har jag och Peter, så fort vi har handlat i en mataffär, så har vi sparat kvittna och så har vi lagt dem i den här kartongen. Johan, du ska få bjuda mig och Jonas på middag ikväll. Mm. Och då menar jag middag. Ja. Vad vill du laga? Kan steka på något så här kött eller någonting med caesarsallad till. Ooh. Finns det färdig pack caesarsallad när det är smidig. Smarrigt. Kör sånt. Jag skulle börja på kött. Kött. Säkert någon fin entrecôte. Krispotatis med vitlök, smör eller bianessos, om du sa. Ja. Låter jättegott. Ja. Föreställ dig nu att du är i affären för att handla till den här middagen. Du står vid entrén, du tar en korg. Vilken är den första avdelningen du kommer till? Frukt och grönt. Frukt och grönt. Ja, det. Behöver du någonting där? Ja, där finns den här caesarsalladpacket. Och sen lite avokado kanske. Ja, det är smarrigt. Är det någon form av så här färdigblandad sallads, ja, typ. Salladsmix? Det är så här, liksom. I mixen så kan man ta ut paket som man häller på. Liksom, sådana här saker. Ja, men grymt. Ta det, lägg det i korgen. Ja. Avokado, lägg det i korgen. Behöver du någonting mer? Ja, kött då. Kött. Mm. Vilken och sås till. Vilken sorts kött? Vi kan köra ryggbiff. Ta ryggbiffen, lägg den i korgen och så går du vidare. Vad behövde du mer, sa du? Vi kan köra någon så här bearnaisesås. Färdig. Ja. Vi kör igenom middag jag bjuder på. En färdig bea, ja. Som du tar och lägger, ja, i korgen. Aris, har du något favoritgodis? Choklad. Okej, okay. Ja. Mörk eller ljus? Ja, det ska vara mörk. Alltså minst 70% eller sådär. Okej, okay, då tar du choklad, lägger i korgen också. Du tar med korgen, du går till kassan, du betalar och du får ett kvitto. Ja. Nej. För några dagar sedan när vi handlade så fick vi bara en liten känsla. Du vet när man får en sån här feeling i kroppen att det här är något speciellt. Ja, ja, det. Vi tog ett kvitto som vi precis hade, när vi precis hade varit inne i affären, så skrev vi Johan på det. Är du snäll och se om du kan hitta det? Ja, det är det här, va? Om du vecklar upp det. Nej! Nej! Det är till och med... Alltså salladsmix, caesarsallad, avokado. Men det där går inte. Alltså vad fan? Alltså du brukar inte ens köpa ryggbiff. Nej. Ja, och sen handlade vi verkligen morgchoklad 70%. Alltså det här är inte klokt. Och ingenting mer. Det var verkligen precis det jag sa. Alltså det här är inte klokt. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså på riktigt, jag kunde välja precis vad jag vill. Ja, man får göra en sån här... Så man får vifta om hjärnan lite. För det där är fan inte sant, alltså. Det är sjukt. Det där går alltså, inte. Det här är faktiskt helt otroligt. Det här är... Jag vill ringa polisen, alltså. Alltså det här var verkligen sjukt.